Vet du egentligen vad du har för golfkompisar? Hur väl känner du personerna som du hänger med ute på banan? Ja, det kan faktiskt vara värt att fråga sig. Vincent Welch var ute på en rond tillsammans med sina collegekompisar när han utsattes för ett riktigt taskigt skämt. Alla golfare drömmer ju om att göra hole-in-one. Vi som lyckats vet vilken fantastisk känsla det är. Vincent gjorde också hio, trodde han. Vilt jubel utbredd. Vincent rusade mot grinen för att hämta upp bollen. Men när han kom fram så upptäckte han att det var tomt i koppen. Kompisarna filmade och skrattade. Så det kan vara läge att byta ut sina golfkompisar. För andra året i rad står Long Island utanför New York som värd för en major. När golfarna ska trängas med alla turister kan det vara svårt att hitta ett hotellrum. Där har Tiger en riktigt bekväm lösning. Han har helt enkelt tagit lyxjakten till ön öster om Manhattan. Fartyget mäter 47 meter. Det kostar 191 miljoner kronor. Han har tillgång till 5 sovrum, en hiss, ett gym, en jacuzzi och bara den årliga driften kostar 19 miljoner kronor. För Tiger handlar PGA Championship om lyxjakt och titeljakt. Det bästa med golfens majortävlingar är förstås att vi vanliga hobbygolfare kommer ut på vissa av banorna. Beth Page Black välkomnar sådana som oss. Banan ägs av delstaten New Yorks parkförvaltning. Och det kostar dessutom inte en förmögenhet att spela där. Knappt 1500 kronor för en helgrond. Men på vägen till första tee möts vi av en stor skylt som varnar för att Black Course är en extremt svår bana och endast de riktigt skickliga golfarna bör spela den. Men låt dig inte skrämmas. Som 14 handikappare var jag där, noterade 5 par, 7 bogeys och 94 slag. So if I can make it there, I'll make it anywhere. New York, New York. Ja, Carl-Magnus Hellsten svingar loss på Beth Page. Men fy fasen, vad taskigt det där med hole-in-one-skämtet. Ja, det är ändå roligt tycker jag. Det är min humor. Ja, det är det. Ja. Johan, blir det några hole-in-one för dig i veckan? Jag har faktiskt rätt rolig det angående när man tror man har gjort en hole-in-one i gång. Jag trodde i ett helt år att jag gjorde hole-in-one på hål nummer 17 på Emirates i Dubai. När jag var där första gången 2004 var det väl. Och på inspelet där så slog jag upp en drive mot green. Och ja, den var nog bra. Jag hade ingen framför oss på inspelet. Kommer fram och så var jag i bollen. Går och letar lite och kollar i hålet. Så ligger den i hål liksom. Bara, coolt, det håller man där. Ja. Ja, och så spelar jag med Martin Erlandsson och Peter Hansson tror jag. Så, ja, och så tiden gick där. Jag gjorde en intervju med Zachrisson. Och sen så året efter så är vi på träningslägen i Dubai. Och så kom vi dit och bara, ah, här gjorde man en hole-in-one förra året. Och de bara, vad vet du inte om? Vadå? Ja, då var det några fransmän som hade hoppat igenom där. Och så slog jag upp den på grisen där när de stod där. Så hade de knuffat ner den i hålet. Så alla visste utan jag. Bjöd du på champagne? Ja, jag tror faktiskt vi drack lite där i... Efter det, ja, det var väl det var kanske bara lite bubbelvatten jag blev på den tiden, men jag trodde ju att jag har gjort en hole-in-one helt ärligt i ett helt år då. Så det var lite knäckande.